Nefungerar inte. Den hoppar nu. Den låg inte viss jumping. Jumping. Don't leave us. Hoppas vi hinner innan nästa skitväder. Det kommer mer regn, tror jag. Ser bara molnen neråt här nu. Det ser ut. Ändå så finns det chans till finväder, menar jag. Nu åker vi ner med den här hissen och så tar vi två turer i den andra också innan vi avslutar den här videon. Jag kan ta en titt ner här först. Nu kan vi åka ner. Thank you.
Jag kan få ta drag race ner nu. Nej, det var... Jag tror vi får sällskap här inne.
Fredrik. That's it.